Sverige har tyvärr svåra problem med brottslighet och kriminalitet, vilket leder till otrygghet och en klump i magen hos väldigt många av oss. Det är naturligtvis värst i gängen där det skjuts och sprängs nästan dagligen, men även rånvågor eller sexualvåld gör att många känner otrygghet. Och för mig som liberal är det här en oerhört viktig fråga, för först när vi känner oss trygga kan vi känna oss fria att leva livet och söka våra egna drömmar. Det här är någonting som våra politiker måste ta itu med nu på en gång. Tyvärr finns det från de ledande politikerna varken några kraftfulla lösningar eller en förståelse för problematiken. Alldeles för ofta så kommer man från vänster med förklaringen att brottslighet och kriminalitet, det beror på fattigdom. Magdalena Andersson sa det i sin regeringsförklaring, att gängskjutningarna kan förklaras med klyftor, ekonomiska skillnader i livsvillkor. Men det är inte så enkelt. Det finns forskning som visar att visserligen finns ett samband mellan fattigdom och kriminalitet. Men om man krafsar på de där siffrorna på ytan, så under det kan man se att samma bakomliggande faktorer som gör att man får lägre inkomst leder till kriminalitet. Och då kan man absolut inte lösa problemet med att ge vissa familjer mer bidrag, säger forskarna. För det spelar ingen roll. Du behöver gå till kärnan för problemet. Om någon är kriminell, då löper deras barn ökad risk för kriminalitet. Därför behöver man kanske ha mer koll på de familjerna. Att de barnen tas om hand tidigt. Och då behöver socialtjänsten få tuffare verktyg att ingripa. För det är ett skär i hjärtat man tänker på barnen som inte får stöd och hjälp, därför att idag får inte socialtjänsten ingripa om föräldrarna inte ger sitt godkännande. Och om föräldrarna själva har problem kanske de inte gör det. Och då hamnar barnen i kläm. Och det tycker jag är så fruktansvärt obehagligt. Så där behövs andra verktyg än att bara skyffla in mer pengar till vissa familjer. Tyvärr fastnar då politiker och kriminologer ofta i den lösningen. Jag tror att man behöver se det här mycket mer komplext. Det behövs en socialtjänst som fungerar, som jag sa. Det behövs högre straff för de som är unga. För nu används många tonåringar för att springa ärenden eller till och med begå mord. För att de äldre ser att de unga får ju nästan inga straff. Så de kan man använda och så höjs deras status. Och då hamnar de i kläm ytterst tidigt. Och det är så sorgligt att se. Sen behövs det också mycket bättre uppfostran i samhället. Och det kan man ju naturligtvis inte lagstifta om. Men herregud vad man skulle önska att fler föräldrar lärde sina barn skillnaden mellan mitt och ditt. Lärde dem respekt för andra människor. Att känna samvete, känna empati för andra människor. Uppfostran är ju det som i grunden leder till om du blir kriminell eller inte. Det är inte fattigdom, utan det är någonting annat. Och där skulle man naturligtvis via föräldrakurser eller via skolan kunna hjälpa föräldrar att klara den uppgiften bättre. För att hederlighet måste sitta inuti. Det duger inte bara med att ge pengar till någon så blir de hederliga. För den förklaringsmodellen dessutom är fruktansvärt oförskämd mot alla som lever i fattigdom och ändå är hyggliga personer. Jag är själv uppvuxen i en familj där vi inte fick nya kläder, gick till socialen för att få hjälp. Och jag blev inte kriminell för det. Jag kanske snodde, jag snodde och tuggade mig på Domus som det hette då. Men på det stora hela så blev jag ändå rätt skötsam person. Detsamma gäller många fattiga som lever i utanförskapsområden och drabbas av brottsligheten. Men absolut inte brottslingar själva, trots att de har låg inkomst och svag socioekonomi. Tänk alla pensionärer som lever fattigt. De springer inte runt och rånar och mördar folk. Jag förstår att det är en väldigt enkel lösning att säga okej, brottslighet beror på dålig ekonomi, och så tar vi till den här vanliga sosselösningen med bidrag. Puff!
Men så enkelt är det inte. Och vi behöver en regering som fattar att det är mer komplext och det behövs mycket djupare analyser och kraftfullare åtgärder. Bara så kan vi skapa trygghet som leder till frihet så att vi kan leva i harmoni.